Oh my god, det är Team 3. Dags Team Blås. Dags att öppna lite Obsidian Flames. Och Team Grön, som vi vet i förra videon, fick hela 20 poäng. Team Röd fick 16 poäng. Men en riktigt fräck Sherizard EX Full Art. Och nu Team Blå. Kan vi vinna över de andra två teamsen? För jag menar visst, absolut. Grön leder ju poäng, men röd fick en Sherizard. Och det är liksom coolhetspoängen bara. Där är ju fräcka. Men kan Team Blå vinna? Vi får se. Lämna like. Känn taggen. Nu kör vi. Vi hoppar rakt in, hörni. Ja, för de som inte hängde med i förra videon. Vi räknar poäng här också. Det är bara för skojs skull med lagen. Men när man öppnar de här så får man garanterat ett rare-kort. Och det brukar jag räkna alltid som ett poäng. Man kan räkna som noll också, men jag räknar som ett poäng. Så det blir lite roligare. Lite mer poäng. Men man kan också få alt-art, EX-kort. Och man kan få full-art och massa grejer. Men EX-kort räknas som två poäng. Alt art, full art, så 3 poäng. Och så finns det guldkort, och de räknar jag som hela 5 poäng. Men något sånt tror jag inte vi kommer att se idag. Eller? Vi vet inte, vi får se. Och så kolkort, först i kvarn. Så, borta för evigt. Man får vara snabb på dem där. Man kan screenshotta eller pausa videon, så är det bra. Men då börjar vi också gissa med energikort, bara för skojs skull. Så gissar jag nu på att det är eld. Jag kastade bort den. Men den var inte eld som helst, så det är fine. Okej, vi har en electric. Vi har en magnemite. Eevee. En Toadscool, Diggersby, en Solrock, Houndoom, en Litwick, Clefairy och en Palafin. Palafin? Let's go. Det var en fräck. En riktig fräckis. Och det är då en enpoängare. Nej, jo, en. Jag blev så förvirrad med mig själv. Enpoängare. Det är inte en full art eller något annat. Den är foiled här i bakgrunden. Det finns också de som är foiled här. Det kallas för backfoiled. Och det är inget, när det är sån. Jag kan visa den här som var innan. Den här, då ser man att den är backfoiled i bakgrunden här. Det syns inte så mycket på kameran, men lite grann. Det är backfoiled och de är inte lika intressanta. För det är bara random kort. Så de har lagt backfoiled på. Som är lite kul. Men samlas synvinkel och så är det lite drygt bara. Så det är jag. Kodkort, varsågod. Först i kvarn. Och sen säger vi eld. Nej men, två i rad. Rackans. Electric. Vi har en Larvitar. Magnemite. Vi har en Eevee. Dartrix. En Frogadier. En Stunfisk. En Bumblebee. Och en Rowlet. Och en Scizor. Scizor, som sagt, fräck utveckling på Scyther. Måste jag säga. Jag gillade alltid Scyther. Jag sa det i någon annan video, men jag gillade Scyther när jag växte upp. Jag tycker den var fräck. Riktigt fräckis. Då ska vi se här. Från Gen 1. Pokémon. Men snälla, den här var. Varför var du så besvärlig för att öppna nu då? Snälla rara. Snälla rara. Då har vi kolkort. Första kvarn. Borta för evigt. Och så säger vi electric. Nej. Jag fick en liten spoiler. My god, det var någonting där bak. Känn hypen. Jag låtsas inte som någonting. Jag är helt ärlig det jag ser. Vad jag ser. Oddish. Vi har en Swablu. En Glimmet. Chameleon. En Exadrill. Pidgeotto. Vengeful Punch. Barbsprout. Och en Pidgeot EX. Let's go. Där har vi en hel 2-poängare. Let's go. Very nice. Lite mer rare, lite mer awesome. Nu snackar vi. Jag är så redo. Man har ändrat hur man öppnar. Alltså, jag tror att själva boosterplasten har ändrats. För nu känns det mycket lättare öppna nu än vad det var förut. Och jag välkomnar det. Kodkort. Varsågod. Borta för evigt. Vi säger vatten. Nej. I had it wrong. Vi har en Lampent. En Gloom. Bronzor. Snubble. Letter of Encouragement. Chandelier. Patrol Cap. Eevee. Togedemaru. Och en... Okej. Här har vi en Alt Art på Ortega. Let's go. Alt Arten på Training Cards brukar vara ganska så ovanlig också. Så det här var ju väldigt,
väldigt trevligt. En trevlig liten trepoängare. Åh, vilket fräckt kort. I like it. I like it a lot. 3 poäng på den. Holy moly, let's go. Det här var fräckt, va? Team Blå. Just nu går det jättebra för Team Blå, måste jag säga. På 4 boosters har jag fått sådär mycket poäng. Det här är ju crazy banana sauce. Vi tar ett kodkort där. Först i kvarn och sen säger jag vatten. Det var gräs. Rackarns. Tack till Mara. Vi har en Graveyard. En Lejonk. Togge P. En Cremable. Vi har King Gambit. Oinky Launch. Vi har en Houndor. Okej! Okay! Wait, what? What? Vänta, va? Wow, det här är ju... Vänta, va? Okej. Den är lite kantstött, säger jag här. Det är inte på grund av mig, nej. What? Det här är det mest rara kortet i setet. No way. No freaking way. Jag skakar min hand lite granna. Jag ska lägga den i skyddsplast. Holy moly. What? Jag vill bara visa. Det här är alltså samma. Det här är full arten av ett kort som finns som standard egentligen, som är ganska rare. Bara den här. Det här är den tredje mest sällsynta i setet. Det här är den mest sällsynta. Det är samma kort. Men det här är full art. Och det här är en alt art. Och det här var helt sjukt. Alltså det här är helt sjukt. No way! Jag tänkte att 2 Charizard i samma låda. Och det mest sällsynta. Det kan inte stämma. Alltså what? What? Let's go! Det kan inte... Alltså, det är helt sjukt! No way! Åh, oh, det här är helt sjukt! Jag vill bara titta på den. Jag vill bara fortsätta titta på den. Jag måste kolla mer på den. Oh my! Vilket kort, alltså! Jesus! Återigen, jag vill bara ta in den andra för att se att det är samma... Även, alltså Charizard är så himla älskad, så älskad Pokémon i det stora hela, men den här, även den är rätt så ovanlig, kan man ju säga, det här sättet. Så, men den här är det är en jätteovanlig version av den här. Så det här var helt sjukt. Jag kan inte förstå, i min poängräkning så är den här bara värt 3 poäng. Men jag håller med på det. Jag håller med på det. Team Blå! What? Vänta, vi lägger den där så den kommer synas hela tiden nu. Holy moly. De här har varit lika mycket i poäng för mig liksom. Men den här är ju absurd. Alltså, sluta. Och vi är bara halvvägs. Vi är inte ens halvvägs. Team Blå. Vad är det som händer? Jag tvivlade så starkt på att jag trodde inte. Jag tänkte, oj, nu gick jag fel håll. Jag tänkte att Team Blå kommer inte komma ikapp de andra. Inte en chans, tänkte jag. Men chi fick jag. Det går bra på Team Blå. Jag är eld. Jag blev helt av mig. Jag kan inte. Jag kan knappt. Alltså, jag skakar fortfarande. Se, jag skakar lite grann. Hur ska jag kunna sitta? Hur ska jag kunna vara fokuserad? Jag har det här framför mig. Det här går ju inte. Alltså, sluta. Okej. Okay. Vulpix. Holy moly. Pooper. Pantom. Jag kan inte. Buzel. En Volcarona. Vi har en Poltergeist. Toadstool. Vi har en Froakie. Och en till alt art. Let's go. Larvitar. Let's go. Oh my. Okej. Det här är en 3 poängare till. Alltså Team Blå. What? Team Blå. Let's go. Det ser inte ut som att det är så här superkort, men det är det. Det där är ett alternative card. Det är ett rare. Det är ett riktigt rare kort, tror jag. Wow. Alltså, Team Blå krossar. Holy... Alltså, det här går inte. Jag kan inte. I cannot. Det här är helt bizarrt. Vi är halvvägs. Nu är vi halvvägs. De här alt-arten ligger ju som näst sista kortet. Alltså, jag kan inte... Jag blev helt av mig. Jag har aldrig... Så där tur har jag inte haft någonsin. Det går inte. Det här går inte, så tur jag har. What? Kodkort, varsågod. Eld.
Alltså jag hade slutat le. Det här är sjukt. Oh my lord, Gloom. Vi har en Bronzor, en Schnabel, Capsicid, vi har en Floatzel, vi har en Wishcash, vi har en Kangaskhan, vi har en Young Goose, vi har en Tadblub och en Scizor Vernaz. Vernaz. I can't handle this. I can't handle this. Jag kan inte hantera det här. Min puls gick upp till typ 300. Kodkort, första kvarn, borta för evigt. Och sen säger vi Electric. Nej, alltid fel. En Tadblub. Vi har en Numel. En Mawel. Togedemaru. En Darmanitan. Vi har en Stoutland. Frogdarmure. Vi har en Wiglet. Vi har en Wugtrio. Och en Tyranitar EX. Let's go! Alltså Team Law. My goodness. All right. Wow. Den var fräckis. Alltså okej. Okay. Jag tyckte att vi haft lite få EX-kort i de andra. Visserligen. Men jag tänkte ändå att det var så många andra stora fynd liksom. Kodkort. Första kvarn. Borta för evigt. Gräs. Nej. Altarten på den är typ såhär sjätte, sjunde mest sällsynta och sånt där. Likadant med, nej, den här tror jag är typ topp 10 faktiskt. Nej, jo. Ha, det var den. Det är inte så, det är inte så himla däng. Topp 10, det är topp typ 4 man vill vara. Topp 5 kanske. Jag tror att den andra hittade som var typ topp. Någonstans också. Whatever, har jag dragit nu? Nu kör vi. Topp 4 är alla Cherry Stars, så är det very cool. Rhyme. En Ruckruff. Nu är jag så långt ner. Jag blir helt av mig. Jag vill bara sitta på Charizard. Wiglet. Vi har en Shuckle. En Charmeleon. Excadrill. En Pidgeotto. Letter of Encouragement. En Drillbur. Och en Tundurus. Tundurus Destiny. Där har vi den. Very nice. Vi har hela tre kvar. Jag tror inte nu. Nu känns det otippat. Inte kan vi väl vara någonting mer som droppar in här. Men jag har ju haft så fel hittills. Så det här är helt galet. Där har vi kortet. Varsågod. Borta bredvid. Eldalåger. Nej, vatten. Jag går helt vatten, eld nu bara för att jag vill. I och för sig är den här Charizarden Dark, va? Men ändå. Caravana. Vi har en Lechonk. En Fungus. Nosepass. Granbull. Malamar, Grumpig, vi har en Graveyard, vi har en Varum och vi har en Palafin till. Ännu en Palafin. Very nice. Okej, två till. En är ju Charizard på, så vi tar den med Varum på först istället. Very nice. Kodkort, första kvar. Borta för evigt. Electric. Okej, nu ni. Det kommer bra. Vi har en Pidgey. Kombi. En Varum. Larvitar. Valkorona. Vi har en Poltergeist. Toadskull. Vi har en Pooper. En Gita. Vi har en... Vänta, vad det? Det var en annan... Okej, det där var sista. Okej, det var en EX till. Jag bara, what? Det är full art EX. Okej. Det är 3 poäng till. Alltså Team Blå. What? All right. What? Det var tur. Varför jag gissade färgen? Vi säger att det var lite. Alltså det går inte. Jag kan inte hantera det här. Den sista nu då. Den absolut sista. Let's go. Kodkort. Första kvarn. Borta för evigt. Och så säger vi vatten. Nej, okej. Okay. My goodness. Finisen. Vi har en Herdier. Glimmet. Rhyme. Stunfisk. Umbreon. Awesome. Puppy. Vi har vår första backfold. Som är spunk. Nästa kan antingen vara backfold eller altart. Vandratini. Okej, så nästa är rare eller en EX. Kan det också vara förstås. Sluta. Alltså Team Blå, let's go. All right.
Nu ska vi räkna. Så de andra teamsen hade 20 poäng. Och jag ska lägga den där på sidan och fixa det sen. 20 poäng, 16 poäng. Och så ska vi se vad Team Blå har då. Alltså jag kan inte. Okej, vi ska räkna ihop de som är där, 3 poängare först. Det är de där. 4. Och så 2 poängare. Det är de där 3. Och så 1 poängare här då. Så 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Missade jag en där. Jag kan faktiskt gjort det. Jag blev helt av mig. Jag gör om det. 12 plus 6, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Okej, 25. 25. Let's go. Holy moly, that's crazy. That's crazy bananas. Det här var galet. Att jag hittade det här. Jag trodde jag inte jag skulle göra. Alltså what? Det är helt sjukt. Wow. Helt sjukt. Ja, hörni, Team Blå for the win. Let's go. Vilket epic team. De stora korten från jag hittar ett stort kort i varje som ändå är lite fräckt. Det var epic. Hörni, mer Pokémon kort ska komma i framtiden. Väldigt peppad på att göra mer fräcka grejer. Och återigen, jag köpte de här korten på World Board Games här i Umeå. Är ni, har jag inte slivat den här? Åh, klantan. Är ni här i Umeå och ska leta efter Pokémon-kort eller brädspel överhuvudtaget, kan jag passa på att fara dit. De har ju också massa Pokémon-turneringar där. Så man vill spela Pokémon-kort. Så är det en grej där. Så det är epic. Hörni, varsågod, det här är allt till nästa gång. Jag sa no. Hej då, hej hej!